Tidigare i somras kom beskedet att Lasse Berghagen tvingats ställa in sin medverkan på Visfestivalen i Västervik. Där skulle han ha delat ut stipendiet från Jontefonden och få en egen plats på Visans Wall of Fame, på Visvägen. Men istället tvingades han åka till sjukhuset. Det hela gick då bra, och det blev enligt henne inte någon dramatisk vistelse. Men nu har den folkkära artisten hamnat på sjukhuset igen. I samband med att han under söndagen skulle ha medverkat på Cornelisdagen, och tvingats ställa in även det evenemanget, pratade han med Aftonbladet. Jag är lite krasslig just nu och jag åkte in på sjukan för någon vecka sedan eftersom jag fick ont i bröstet. Men det var ingen hjärtinfarkt, det var kranskärlen i hjärtat som var störda. Men nu har de tagit hand om mig här och det har gått bra, berättar han Lasse Berghagen för tidningen från sjukhuset och fortsätter. Det blev inget av för mig med det. Så därför är jag här nu på sjukhuset och så får vi se om de kan fixa till det. Nu får jag penicillin och sedan har de en överblick på mig med EKG och sådant. Så jag får lösa korsord och läsa böcker och ta det lugnt. Men de tar verkligen väl hand om mig och rent psykiskt mår jag jättebra. Jag har inte heller någon värk någonstans. Så jag är glad. Nu menar Lasse att det blir fullt fokus på att försöka återhämta sig och bli frisk igen, och att han ställt in allt som väntar i kalendern. Men även om han bestämt sig för att han ska ta det lite lugnt en tid framöver så är han säker på att han kommer bli bättre med tiden. Jag har sträckat allting framöver. Nu ska jag bara tänka på hälsan. Man måste vara rädd om sig. Jag har ju haft lite otur den här sommaren. Men jag ska tillbaka, absolut, säger han till Aftonbladet.